Missa inte Flipper och Mercury Roadshow. Ta chansen att prova senaste modellen. Vi kommer till Orust, Karlshamn, Stockholm och Luleå. Nya Flipper 670 DC är sportig men samtidigt en båt att umgås i. Inredningen är stilrent designad och väldigt flexibel. Sittbrunnen fungerar lika bra under snabb färd som till middagsbjudningar. Eller som solbädd eller övernattningskoj. Ruffen rymmer en stor dubbelkoj och i smarta fack döljer sig kyl, kokplatta och disco. Mercurys kompressormatade fyrtaktare lämnar ingen oberörd. Körupplevelsen är som i en sportbil. Tack vare det effektiva skrovet tar sig båten snabbt upp i planing utan tröskel. Den skär vågorna skarpt och ligger skönt i snäva girar. Välkommen att testa båten hos din närmaste återförsäljare av flipperbåtar.